På den här gården så driver vi en nöt- och lammproduktion tillsammans med min fru Kerstin. Och vi har cirka 200 nötkreatur och sen har vi ett antal får. Det här köttet säljer vi då mycket till konsument, som vi säljer mycket själv via köttlådor. Och sen så har vi även som vi går till ut via Nylén Hugossons till konsumenterna. När det har komplicerat klart, då använder vi ju det som gödsel helt enkelt. Det är ju, blir ju, återgår ju till jorden igen. Från början kändes det lite grann hemskt jobbigt att kasta alla dessa fina grönsaker. Det här vet jag inte ens vad det är för fel på. Men konsumenterna vill gärna ha det som är helt, det får inte vara någon skada upp på det. Butikerna betalar ju för att bli av med brännbart material, för det eldas upp. De får ju också betala till oss, men då kommer det till nytta till jorden istället för att man eldar upp vatten. För det är ju en hel del vatten i grönsaker. Och sen så får man tänka på vad vinsten är, det är ju egentligen miljön. Det är den stora vinsten tycker jag.